jag tänkte fråga er. Ni som är rotemästare, vem är det som består av fönsterrutorna till torpet? Det är roten, eftersom torpet är vårat. Jaha. Jo, så det är nämligen så att jag har fått en fönsterruta sönderslagen. Jo. Det sägs att han håller på att skjuta till måls där borta om nätterna. Undrar om det är soldaterna tillåtet att låtsas skarpa skott hemma med kronans gevär. Jo, det är tillåtet. Om han blir ofredad. Va? Får han inte vara i fred där borta? Nej, han får inte det. Nej. Men jag tror inte kapten gett en lov och skjuta till måls mot folk här hemma. Vill ni mäta ut säden nu eller inte, bonne? Aha, pojkvaskar. Tar han det på det viset? Då ska vi nog bota dig som du är sjuk till. Och nog ska du få rågen. Nej, rågen tar jag inte emot. Han får göra hockey han vill. Det står i kontraktet att det ska vara fullgott utsäd och inte sån här småsäd. Ta det som växer på åken, för något annat finns inte. Då går jag till kapten och får ut min rätt. Gör det. Om man inte är rädd om benen. Att du inte är rädd om skarpa skatt, det vet vi. Men när man skjuter med kronans krutsa. Glöm inte att det finns fler bössor i roten. Jag kom ihåg. Man inte behöver gå på hulsfrö och stampa för att lära sig att skjuta. Det skulle räcka med allt sliten av hela veckan. Kökparad var eviga sönd. Ibland är man ju så bakfull som man inte vet hur man ska klara. Så det här att gå och laska för sig själv med mat och torket. Man skulle ha haft ett fruntimme som ställde om ett åt, det skulle man ha. Varför slår du inte till med kvastasvarans till där, va? Nej, en sån fattig däka. Man måste ha en som för någon riksdaler med sig bot. Jag vet inte gud om man klarar av det här och har knäckt. Man sliter och släpar, men jag får en ut av det. Ett öre har jag kvar sin första halvårslön. Nej, men nu kommer ju snart nästa utbetalning. Ja, och så sa den räcka till nästa april. Hela vintern och halva våren är fifasen. Får gifta sig med vem som helst. Barn har redigt med pengar. Ja, du är inte redigt klok du, Johan. Höger om. Marsch! Utan oss bedja. Barmhärtige Gud, du är tålig, långmodig och förlåter alla botfärdiga deras missgärningar och synder. Se mildeligen till ditt folk och hör dina barns suckar. Vi har syndat, vi har ogudaktiga varit och därigenom gjort oss ovärdiga din godhet och kärlek. Emot dig har vi syndat och illa gjort inför dig. Men tänk icke på våra överträdelser. Förbarma dig över oss. Hjälp oss Gud, vår frälsare, för ditt namns skull. Fräls oss och förlåt oss alla våra synder. Gustav, vi går hem till dig och dansar ikväll.
radio, va? Ja, det var bra. Jo, vi är ju ensamma och håller själv. Ja, visst Gustav, visst gör vi det, säger jag. Ja, jag vet inte det. Men du, vi består brännvin så du ska inte behöva gjort det för inte, Gustav. Ha? Just nu, det kan du väl göra. Gustav. Vi säger väl det då? Ja, det är bra. Men det får inte bli någon bana. Och jag ska gå och prata med Jonas och se om att vi spelar åt oss ikväll. Ja, det är bra. Gör det. Ja, välkomna då då. Ja, det är bra. Då kommer vi, Gustav. Ja. Ja, vi ska dansa i soldatstugan ikväll. Om du vill komma med så är du välkommen. Tack så du har, det vill jag nog. Det var roligt. Jag trodde inte du tordes annars. Tordes? Och inte så jag så rädd där ute. Nej. Ja, då kommer du då. Ida, tar du med oss nu så får du skynda dig. Kan tänka dig, ja. Glad att du kom ändå, Ida. Det gjorde du bra, Jonas. Ja, du har det en teraske. Ja, jag skyller själv då, så länge det finns. Jag skyller mig själv, förstår du. Anna, ska vi dansa? Säker, vi kan stå på benarna. Det är mer elakt på oss om än det redan är bland rotebönderna. Bry dig inte om det. Alla här tycker ju om dig. Jag har inte bestämt mig något. Vad då? Den går jag inte med någon mer. Det gör att jag kan stå på benen nu då. Bara den här dansen då, så måste jag hem. Jag följde en bit på väg. Kommer imorgon och hjälpa mig med potatisen, va? Jo, om du kommer och hjälper mig övermorgon. Ja, visst, visst. Jag hörde du skulle ordna dansstuga på söndag igen. Jo. Jaså? Ida sa dit igen. Jag undrar om inte skulle kunna med lag förhindra att det var ständig lekstuga på soldathavet. Ja, Ida, har du bestämt nu? Man ser i alla fall ihop för jämnen. Ska vi dansa, Johan? Nej. Anna! Soldathoppet nu för tid. Nej, ikväll får det bli sista danskvällen. Nej. Jo. För det elaka pratet skulle vill jag inte upplåta stugan mer. Jag bryr mig om att de pratar illa om det. Och förresten så... Då är vi ju på förberedande kapralskola nu. Nu till vintern. Det blir sista...